Denna film visar hur du söker vetenskapliga artiklar i ERIC. Du hittar ERIC i databaslistan på UB:s webbplats eller i ämnesguiden för pedagogik lärarutbildningar. ERIC är en omfattande utbildningsvetenskaplig databas med referenser till artiklar i internationella vetenskapliga tidskrifter. I ERIC kan du få fram artiklar i fulltext genom en länk till Linnéuniversitetets server. Du måste använda engelska sökord, men den forskning som rapporteras kan vara från Sverige och alla andra länder. Forskare publicerar sig på engelska för att sprida sin forskning internationellt. För att göra det enklare att förstå hur man söker har jag valt ut en frågeställning. Hur använder pedagoger datorn i undervisningen för att främja elevers läsutveckling? Börja med att skriva ner din frågeställning eller ditt uppsatsämne. Välj ut de viktigaste orden i frågeställningen, i det här fallet datorn i undervisningen och läsutveckling. Du ska nu leta efter ämnesord på engelska som motsvarar eller ligger nära de utvalda begreppen från frågeställningen. Alla referenser till artiklar i ERIC har ämnesord som man hittar i Thesaurus. Thesaurus är en hierarkiskt ordnad ämnesordslista. Fördelen med att söka på ämnesord är att de artiklar du hittar har mer fokus på ämnet än om du söker i fritext, alltså skriver in ordet i sökrutan utan avgränsningar. Först söker jag på computer. Det ger flera olika begrepp med computer, till exempel computer assisted instruction. Jag väljer computer assisted instruction och web-based instruction och klickar sedan på add. Ämnesorden hoppar in i sökrutan och jag klickar på search. Databasen letar nu upp alla referenser där något av de två begreppen förekommer som ämnesord. Ett ämne kan uttryckas på många olika sätt. Det är därför en fördel att söka på flera alternativa begrepp samtidigt. Jag söker sedan på reading. Här hittar jag reading improvement, men också reading ability, reading comprehension och reading skills. De ämnesord som valts ut motsvarar eller ligger nära de ord som hämtats från frågeställningen. Ibland kan det vara svårt att hitta ämnesord som motsvarar de ord man själv tänker på. Då kan det underlätta om man letar efter mer generella begrepp. Rensa formuläret och klicka på Search History där alla sökningar finns sparade. Jag bockar i sökning 1 och sökning 2 och klickar på Search with AND. Det nya sökresultatet, S3, visar de referenser som blir kvar efter att de två sökningarna kombinerats. Sökningen ger 102 träffar. För att avgränsa sökningen till artiklar från vetenskapliga tidskrifter bockar jag i rutan Peer Reviewed. Här kan du också avgränsa till publiceringsår, till exempel 2009 och framåt. Nu är det bara 115 referenser kvar. Alla artiklar innehåller inte alla ämnesord och det är det som är poängen. En av artiklarna har ämnesorden Reading Comprehension och Computer Assisted Instruction.
En annan har ämnesorden web-based instruction och reading skills. Här är en studie om ett datorbaserat program för läsförståelse. Du får information om författare, tidskrift, ämnesord och en sammanfattning av artikeln. Du kommer till artikeln genom att klicka på fulltextlänken. Du kan nu skriva ut eller spara artikeln. Det är viktigt att komma ihåg att det kanske inte finns några artiklar som täcker in alla aspekter av ämnet. Du kan då behöva söka enbart på ett av begreppen i taget. I det här exemplet skulle det kunna vara en sökning på enbart läsutveckling. På samma sätt kan du tänka när du väljer ut artiklar från sökresultatet. Alla artiklar måste inte innehålla alla begrepp från frågeställningen. Det är ditt sammanlagda urval av tidigare forskning som speglar ditt ämne.